Tack. Roligt att vara här. Jo, jag har skrivit en bok som heter Bortom glastaket. Jag var på middag, en affärsmiddag för 3 veckor sedan ungefär med en företagsledare som vill ha hjälp i sin ledningsgrupp med att coacha ledamöterna. Och så säger han efter ett tag, men Ulrika, är det inte du som har skrivit den här boken Kasta sten i glashus? Nej, inte riktigt. Bortom glastaket heter den. Och varför gör jag det? Jo, jag jobbar ju med ledarskap och organisationsutveckling och har gjort det i en massa år i alla möjliga positioner som HR-chef, som utbildningschef, som konsult, som vd för konsultbyråer. Och blivit jäkligt upprörd över att träffa så fantastiskt många drivna, kompetenta kvinnor som inte kommer fram och som inte blir synliga. Och jag rör mig ju i hela arbetslivet. Inte bara inom teknik där ni befinner er, de flesta antar jag, utan den här veckan jobbar jag med kyrkan, med kyrkoherdar, med politiker, med skola, med lärorektorer, med storbanks koncernledning. Så att jag rör mig överallt och jag tycker att jag ser det i hela arbetslivet. För statistiken ser faktiskt ut så här. Idag dominerar kvinnorna på universitetet generellt sett och har gjort länge. 64% av alla som tar studenten eller som tar examen är kvinnor. Men sen händer något. Jag har jobbat mycket med skolan. Där brukar man ju prata om att pojkarna är den förlorade generationen som slutar plugga och så där. Men jag vet inte riktigt. 33% av alla chefer vi har är kvinnor och då är det ju generellt sett offentlig sektor är 70% anställda kvinnor. 54% är chefer, så att det här betyder ju att det brister totalt någon annanstans. Entreprenörer, egenföretagare 25%. När det gäller vd:erna så är vi faktiskt sämst i Europa. Det är nämligen så att i Sverige så finns det finns inget annat land i Europa där kvinnor jobbar så många timmar som i Sverige. Ändå andelen utav jobbade timmar kvinnor som når vd-posten är bara 15%. Det är sämst i Europa. Och då brukar man prata om att ja, men här föder vi både barn och gör karriär. Det gör man lite mindre i Sydeuropa, där delas det på mer, betydligt mer. Ja, men varför ser det ut så här då i Sverige? Finns det skäl till det? Är det så att kvinnor faktiskt inte kan eller inte vill eller inte har möjlighet? Det finns nu mängder med studier, ni har säkert sett, som kommer nu som visar på att när vi har balanserade styrelser och ledningar, ja, det ökar både tillväxt, resultatet, innovationskraften i bolaget. Det här är en jättebra rapport som jag rekommenderar. Och den säger någonting som är viktigt. Det är inte bara att det behövs fler kvinnor. Det behövs också en genusmedveten kultur för att åstadkomma resultat. Det kommer också en mängd rapporter om korrelationer mellan lönsamhet. Men också att kvinnor faktiskt är riktigt bra chefer. Skulle kunna prata mycket om, men det ska vi inte göra nu. Så ja, jag och Lena Gustafsson bestämde oss för att skapa någon form av plattform. Vi vill höra kvinnors egna berättelser. Vad är det som har gynnat dem? Vad är det som har hindrat dem i arbetslivet att nå toppen? De här som har trotsat statistiken. Och det är det jag tänkte kort sammanfatta för er. Vad vi såg och vad vi kom fram till. Vi ville träffa kvinnor i hela arbetslivet så att det inte blir en kontextdiskussion om att ja, men så är det teknik eller så är det offentlig sektor eller så inom akademin. Vi träffade kvinnor både inom politiken och i övriga offentlig sektor, civilsamhället, inom teknik, verkstadsindustri, finans. Och det var faktiskt så. De här kvinnorna berättade om sin resa. De hade helt olika utbildningsbakgrund. Flesta födda i Sverige, men några stycken utanför olika branscher. Och ändå så visade det sig att det fanns en gemensam berättelse. Den var väldigt snarlik, oavsett vilken bransch de var i. Det här sammanfattade vi med 7 stycken framgångsfaktorer som hade gynnat de här kvinnorna. Med lite hjälp av Liber så döptes det till karriärnycklar. Men det är alltså vad som har gynnat dem för att de har tagit sig fram till toppen. Och det tänkte jag berätta om.
Den första karriärnyckeln handlar om dem själva. De pratar mycket om att följa sin inre kompass. Det vill säga att inte lyssna så mycket på omgivningen. De visar sig vara oerhört passionerade, en stark inre drivkraft. Och det stämmer ganska väl överens när man tittar på andra undersökningar. Man tittar på varför kvinnor och män blir chefer och varför de tar sig en ledarposition. Det finns en undersökning som faktiskt släpptes för något år sedan utav Kairos Future som heter Stjärnkraft. Har ni sett den? Då rekommenderar jag er definitivt att titta på den. Man frågar svenska kvinnor, 2000 kvinnliga ledare, toppchefer, om varför de har blivit chefer och vilka förutsättningar de har. Och så kontrollgrupp så frågar man 200 män, manliga chefer. Och det visar sig här att 89% av kvinnorna som svarar blir chefer därför att de vill påverka, göra skillnad, skapa förändring, sätta avtryck. Den positionen och lönen är jätteviktig, men det var bara medlet. Och det stämmer väl överens med de här kvinnorna också. Den andra delen handlade om att det här med livet och arbete måste funka ihop. Det visade sig att de inte hade någon karriärplan, någon utav dem, men de hade livsplan. De funderade mycket på hur de skulle få ihop sitt liv. Med familj, hade de många barn, hade de få barn, var de gifta, inte gifta, partner, ideellt engagemang. Och så anpassade de här efter arbetslivet istället för tvärtom. Det finns ett bolag som heter Novare som ni kanske känner till. Det är väl det bolaget som är med och rekryterar flest vd-poster i Sverige. Ungefär 100 stycken per år. Fredrik Hillelsson som är vd där. Han brukar berätta att det är mycket, mycket oftare som kvinnor tackar nej till erbjudanden om ledarpositioner. Därför att det passar inte med livet. Det är för mycket resor. Det är annat som påverkar. De har en annan spelplan. Kvinnor jobbar fortfarande idag ungefär 7 veckor mer i obetald arbetstid än vad män gör. Spelplanen ser annorlunda ut. Vilket måste kunna tas hänsyn till när man rekryterar. De här kvinnorna var sjukt skickliga på att nätverka. Det gagnade dem med socialt stöd. De hade sökt mentorer, de sökte nätverk och som de menar på var helt avgörande för att de hade nått toppen. Deras tips och råd var till de flesta unga tjejer och killar som står inför en chefskarriär var att skaffa en mentor för tusan eller sponsor. Och det visar sig också när vi börjar titta på det här att det finns ju en myt om att kvinnor inte hjälper varandra till topppositioner eller öppnar dörrar eller rekommenderar varandra. Och det stämmer ju inte alls. Det gör de visst precis på samma sätt som män. Men de är betydligt färre. Den viktigaste, tror jag, som de här kvinnorna berättade om, det var värderingarna i organisationen. Helt avgörande för att de skulle lyckas. Och vad är värderingar då? Det är ju väldigt flummigt. Ja, inte handlar det om de här orden som brukar stå i policyerna. Ni vet, här är vi professionella. Här är vi, här finns det glädje eller så. Utan här handlar det om hur man ser på resultat. Hur värderar man resultat? Vad är good enough-resultat? Hur ser man på misslyckanden? Hur hanterar man människor som har misslyckats? Vad finns det för samsyn på olika delar? Jag jobbar med en storbank i Sverige. Där har man precis skickat koncernledningen på genusutbildning i 4 dagar. Med 19 stycken. De har precis under de här dagarna så fick de mäta talutrymmet i ledningsgruppen. Hur mycket tid tog män respektive kvinnor? Det visade sig att män pratade 70% av tiden och kvinnor 30% av tiden. Det var ju inte bra. Då lät man resten av ledningsgrupperna i banken mäta talutrymmet. Det var precis likadant. Så här ville man inte ha det.
Så man gjorde på olika sätt försökt att förändra genom att få fram fler kvinnliga förebilder eller få kvinnor att prata mer. Ingenting lyckades. Då samlade man kvinnliga chefer i fokusgrupper och så sa man, vad kan vi göra för er? Vi vill att ni ska ta mer plats och mer utrymme. Då säger kvinnorna, vi får det plats vi behöver. Vi är med i de beslutsprocesser som vi behöver. Vi lägger förslag när vi vill. Men skulle vi kunna tona ner det här andra gänget lite så skulle vi bli mer effektiva. Och det här är ett tydligt exempel på hur vi har en norm för hur man ska bete sig som framgångsrik och som chef. Och som vi sen försöker skruva in alla andra i. Istället för att se vad är det vi vill åstadkomma. Och utifrån det, hur skapar vi förutsättningar för alla. Mm. En annat, de här kvinnorna berättar ju om när det blir fel. När de har klivit in i organisationer och värderingarna inte har stämt. Jag vet inte, känner ni till Sukishoi? Sukishoi startade i början på 2000-talet efter examen på Handels, ett företag som jag tror heter Blue Factory, va? Första bolaget som sålde telefonappar. Väldigt framgångsrik. Hon drev det här under några år och sen så sålde hon. Reste jorden runt och funderade på livet. Och sen så kom hon tillbaka och bestämde sig för att forska. Och disputerade på fusionen mellan Karolinska och Huddinge sjukhus. Och fick sen, efter att hon disputerat, fick jobb för att leda det här fusionsarbetet. Hon beskriver så tydligt när hon kliver in och får drömuppdraget. Hon har för första gången i sitt liv arbetstid. Hon kan gå från jobbet 6. Det är något helt nytt för henne. Hon har en dag i veckan och får bara ägna sig åt innovationstid. Hon får bara sitta och tänka. Hon får jobba med samhällsförändring, det som är det som hon drivs av absolut allra mest. Det är drömjobbet. Ändå så märker hon hur tyst hon blir. Hur trött hon blir. Hur hon börjar krokna. Hon börjar rasa ihop. Börjar prata med sån här röst på ledningsgruppsmötet. Ja, frågan är mig. Och till slut så är det någon som knackar henne på axeln och säger, hur mår du, Suki? Och hon beskriver hur hon känner att hon blir någon som inte hon vill vara där i verksamheten. Hon känner sig bakbunden. Hon känner inte att man jobbar med det som hon tycker att hon är där och jobbar för. Hon skulle jobba med sjukvården, hon skulle jobba med bästa sjukvården för medborgarna. Men hon upplever att det var taktikspel, politik man annars sysslade med. Hon fick inte jobba med det hon var där för. Och det här säger de här kvinnorna i boken. Kliver du in i en verksamhet och blir någon som du inte vill vara, gå därifrån. Du kan aldrig förändra en verksamhets DNA själv. Gå. Och det här gestaltas ju naturligtvis i chefen och chefens ledarskap. De här kvinnorna väljer chef. Det blev väldigt tydligt, varit en framgångsfaktor för att nå toppen. Beteende så syns ju kulturen. Det visade sig att 3 av de här 26 kvinnorna hade systematiskt valt chef i vilken organisation de än har varit. Det var inte positionen, det var inte branschen som var centralt. Det var att hitta människor som man snackade med, som man blev sedd av, som hade kompetens, där man kunde göra resultat tillsammans med. De 3 i boken som systematiskt hade valt chef från examen, de hade aldrig stött på något glastak. Det hade alla andra gjort. Den näst sista faktorn var ju deras karriär. De hade inte haft någon karriärplan. Nej, de hade aldrig haft någon linjär stege som de hade klättrat upp för. Utan deras karriär såg snarare ut som en klätterställning. De hade hoppat av när de fick barnen, var konsult ett tag, de hade tagit ledigt, de hade börjat plugga ett par år, de hade sökt sig till ett nytt verksamhetsområde för att lära sig det. De hade bytt chef för att inte passa där de var.
det här påverkar ju hur man ser på karriär. Det visar sig att det finns ju naturligtvis många vägar till toppen när man har en mängd olika sätt att ta sig dit. Men idag, de rekryteringsfirmor som jobbar idag som bidrar till att rekrytera chefer, vet ni hur många män respektive kvinnor som presenteras som profiler för uppdragsgivaren? 80% män. En av fem är kvinnor som presenteras för uppdragsgivaren vid chefsrekrytering idag i Sverige. Vi vet också att kvinnor i högre grad blir rekryterade på grund av sina meriter, men på sin potential. Vi vet också att män har en tendens att övervärdera sin kompetens, kvinnor tvärtom. Därför är det lite, finns det ett hinder för att göra rekryteringsansökningar anonymiserade. För det syns ju redan i språket om det är en tjej eller kille, generellt sett. Så hur man värderar vägen till toppen, hur man värderar karriärstegen, kompetensen är helt avgörande för att få fler kvinnor. Och slutligen den sista karriärnyckeln, det var ju att de här kvinnorna hade låtit sin nyfikenhet styra, inte att prestera. Och vad de menar på var ju, är ju oerhört viktigt, är att uppmana lärande, utveckling i organisationen och försöka motverka prestationsprinsessan i verksamheten. Louise Sander som är vd för Handelsbanken Liv, hon sa att i sin karriär när hon har underställda kvinnliga chefer så uppmuntrar hon dem alltid till att bli slarviga. Försök att vara lite mer slarvig eller delegera till en man. Brukar hon säga. Till mig så sa hon när jag intervjuade henne, så sa hon, vet du Ulrika? Vet du om att det finns tjejer som innan de ens hinner vakna, för vi pratar ju om tjejer då, innan de ens knappt vaknar så plockar de in fram telefonen och ser om det har kommit någon mejl eller sms. Jag tittar aldrig före 9. Är det någonting som är viktigt, ja men då ringer de väl. Jaha, så ja, men vi går vidare nu till fråga längre ner här. Numera så duschar jag alltid när jag tittar på telefonen. Det här är ju viktigt. Helena Källeman som är vd för Sweco, hon menar på att tjejer har en tendens att fastna i den här servicerollen. Leveransmaskinen kallar hon det för. Att det finns också en tendens att vara kvar i den här projektledarrollen även när man får högre strategiska chefsroller. Man har fortfarande koll på att det är du som ska på möte klockan 4 eller sammanfatta mötesanteckningen och så vidare. Mm. Det här var då det som påverkade de här kvinnorna och som också många kan lära sig av i organisationer för att organisera utifrån det här. Jag vill bara avsluta med ett exempel med ett bolag som jag jobbar med som heter Ramböll. Känner ni till Ramböll? Jag tror att de har 13 000 anställda ungefär i världen, 1500 i Sverige. Och de ville öka sina kvinnliga chefer. De har ju, jag tror 90% civilingenjörer anställda. Och vad gjorde de då? Jo, de utbildade sin ledning i genusfrågor, genderfrågor. De såg till att skaffa flexibel arbetstid. Alla kvinnor som kom in fick en mentor. De lyfte fram kvinnliga chefer med förebilder. Att det finns kvinnliga förebilder som representerar företaget både internt och externt. Och kvinnliga chefsnätverk där man fick prata om förutsättningarna för sitt ledarskap. Så de fördubblade kvinnliga cheferna på 2 år. Så där, det tänkte jag avsluta med. Tack.